Åkesson, Säpo har precis bekräftat att Iran använder svenska gäng som proxy. Hur ser du på det här? Det är inte förvånande. Det har pratats om det ganska länge. Jag har haft samtal med Säpo och andra myndigheter som har liksom misstänkt det här väldigt länge. Så jag är inte förvånad, men det är ju väldigt, väldigt allvarligt naturligtvis. Vad vill Sverigedemokraterna göra för att få ordning på gängen? Vi presenterade ju idag ett nytt paket som handlar om en särskild särlagstiftning mot just gängkriminaliteten. Det här understryker ju ytterligare behovet av det. Man kan inte betrakta det här som vanlig brottslighet, utan det här är någonting annat. Det är någonting som går väldigt djupt in i samhället och dessutom då uppenbarligen har kopplingar till främmande makt. Vi behöver hitta liksom en helt annan väg fram där vi går riktigt, riktigt hårt åt de som är just gängkriminella. Vad är viktigast i det ni presenterar nu? Det viktigaste är ju att vi gör just en öppning för särlagstiftning. Att vi har särskilda lagar för de som faller inom ramen för gängkriminalitet. Men också deras anhöriga. Familj, vänner, andra som möjliggör deras verksamhet, som gömmer deras pengar, som gömmer dem själva när de är polisen är ute efter dem, eller som står som målvakter på deras bilar eller vad det nu kan vara för någonting. De måste vi också komma åt, och det här öppnar även för det.